Gustav här. Dags för fredagsfräckisen. Det var en värmlänning som berättade för prästen att under kriget hade tagit hand om en norsk kvinna som han hade hjälpt rymma ifrån Norge undan tyskarna. Han hade haft henne på vinden och gömt henne där och gett henne mat varenda dag. Och så ibland hade det blivit sex, sa han. Och ibland blev det mycket sex, flera gånger i veckan. Jag skäms lite grann för det, sa han. Behöver du inte göra, sa prästen. Jag hör på din röst att du är lite ångerfull. Och just det här med att köttens lusta har tagit över, det har jag full förståelse, sa han. Men, sa prästen, du har gjort en god gärning. Ställt upp för henne. Så du är förlåten, sa han. Är jag det, sa han. Ja, sa prästen, det är du. Då har jag en fråga till. Jaha, sa prästen. Ska jag berätta för henne att kriget är slut?